Nästa. Utgå från f av x är lika med 15 000 multiplicerat med 1,08 upphöjt till x och beräkna följande. Så nu ska vi titta. Här har vi a där. Så vi har 0 där. Den blir 0. Och den där blir 0. Så har vi f av 0 är lika med 15 000 multiplicerat med 1,08 upphöjt till 0. Och ett tal upphöjt till 0 är lika med 1. Så den här är 1. Skriver jag 1 där. Så svaret är 15 000. Om det är kronor är det kronor. Men just nu det finns inget. F av 1 är lika med 15 000. Multiplicerar med 1,08 upphöjt till 1. Och den ger oss 15 000. Multiplicera med 1,08. 16 200. C. Så har vi f av 2 är lika med 15 000. Multiplicera med 1,08 upphöjt till 2. Så upphöjt till 2. 17 000. 496. Okay.